Ja, fast alltså, ja, jo precis, morfin. Jag har inte prövat morfin. Det enda jag gjorde var att tog lite efedrin och sprang iväg. Jag vet inte om det hände något. Men jag tänkte att har man sån här efedrin eller och Epipen. Alltså man borde ju kunna bara kötta den i benet om man blir jagad och bara dra iväg som en rackis som har slut på schack. Gotta get that shit! Come on! Run! It's soon out! Oh shit, what the hell is that? Do you have crack? Oh man, crack! Give me crack, please! Give that shit to me! Give that fucking crack! Give me that crack! Oh man! Oh ass! I'm too freaking high to do that shit. Yeah, you see? You see what happened? Ah! Oh man! I'm gonna die. Ah! Oh man, jag hatar de här knapparna, vad händer? Ah! Stabilt. Come on. De tog mitt vapen. Verillon. Han snackar alltid. Ja, det är typiskt den där. Det är typiskt Verillon att. Oj, shit. Han vill ju att man ska disarma, alltså. Att ta hans vapen. Ja, vänta. Kom igen, alltså jag orkar inte, vad är det här? Okej, bra. Och så blir det så här hela tiden, jag trodde jag hade fixat den där shit.